Börja vinkla i baksidan. Fortsätt där nu. Ja, och då får du fortsätta driva. Så att hon inte... Rätt Ulrika, bra ridet. Ja, fortsätt att rida. Ja, kom igen. Där ja, rätt så. Och in med skänken. Hon börjar rätta ut sig, fortsätt att driva. Ja, och sen förbereder håll henne runt in med skänken. Rid. Fortsätt. Bra. Och in. Ja, hon måste ge sig lite till. Så att hon börjar använda sin kropp på rätt sätt. Varv igen. Nu gör du en stor väg så att du inte sätter henne, så att du inte orkar hålla böjningen i henne. Forma runt innerskänken nu. Håll henne runt, ställ igenom. Ja, fortsätt. Släpp inte ut henne på yttertygen nu. Nej, kom igen. Där ja, hon måste vara igen. Ja, du kan. Mera yttertygen där. Precis. Och runda. Vill hon öka? Får du ta tillbaka henne. Där ja. Och sen. Precis. Där. Och då känner du. Då får du ta på vänsterbogen. Med vägen där Ulrika. Många saker att hålla reda på. Där, jag tittar upp. Jag fortsätter. Där, jag fortsätter hela tiden. Måste hon ge och ställ inåt. Jag fångar upp på ytter och ställ inåt. Bara små. Släpp inte innertygen när du vill ställa, utan tänk lillfinger över. Och yttertygen. Så. Så ja, och så fångar du upp ytter, mera ytter.